بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kära bröder och systrar, hela svenska folket, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alla som hör den här videon, hoppas jag att ni kan ha lite tid för mig, kan man säga. Jag ska presentera mig kort. Jag heter Suad Abdul Mohammed. Jag har bott ganska länge i Sverige. Jag kom som 16-åring. Jag har varit ganska aktiv i det svenska samhället ganska länge, sedan jag var ung. Och jag har jobbat för att människor ska komma mellan varandra, förstå varandra. Jag har varit som en länk för att vi ska ha en bra samhälle i Sverige. Så jag har jobbat för integration, religionsdialog, och jag har gjort olika aktiviteter. Och jag har varit ganska känd genom media, både tvn och tidningarna i många år. Men de senaste åren har jag haft själv egen aktivitet genom Facebook och YouTube. Jag har undervisat islam i många år. Mera med ljud, men videon har jag varit sedan förra november, snart ett år. Och jag har i mina utbildningar undervisat och berättat om islam. Men däremot har vi också diskuterat ganska mycket om mänskliga rättigheter när det gäller jämställdhetsfrågor, som har alltid varit ett center för mig. Bland annat synen på kvinnor bland våra tigringa-talande, amaringa-talande, arabiska-talande. Jag har gjort på de här språken ganska många videor. Men på svenska har jag några stycken, både YouTube och Facebook. Jag har tyvärr inte hunnit göra på svenska ganska mycket. Men den här videon jag gör det på grund av att det som händer i Tigray, där jag kommer ifrån, provinsen Tigray i Etiopien. Det som säkert ni har hört, kanske inte alla har inte hört det. Men i Tigray har varit nu snart 2 månader folkmord på grund av att statsminister Abiy Ahmed vill inte acceptera att Tigray folket kan ha egen val, eftersom han ville vänta med valet. Men Hawahat eller TPLF som leder Tigray-provinsen, de hade gjort val, och efter det så började den här kriget. Vilket som det kan finnas konflikt mellan de här ledarna i makten eller i politiken. Jag är inte politiker. Säkert de här analytiker om politikerna kan ta hand om den. Men det jag bryr mig är mera om människor som har blivit drabbade, de här civila människorna i Tigray. Tigray-provinsen har gått igenom i alla tiden, kan man säga. Sen min mormor och våra alla föräldrar, de har berättat hur mycket svårigheter de har gått igenom med före Haile Selassie, under italienska ockupationsförsökstiden och efter det. De har aldrig haft lugn och ro. Det är en provins som behöver mycket hjälp, mycket stöd, för att det har alltid blivit eftersom vilken härskare som kommer har bestämt att den här provinsen ska vara alltid utan utbildning, utan hjälp. Eftersom människorna är ganska starka och vägrar att acceptera stater som tvingar dem att lyssna på dem. Eller de gillar inte tvång, helt enkelt. Vilken människa gillar inte det? Men just för att Tigray-folket är kända för att inte acceptera ledarna som kommer och tvingar dem att styra dem. Därför Haile Selassie har under hans tid bombat dem med engelska trupper och flyg. Och de har gått igenom ganska stora kriser och händelser. Och nu de här senaste tiden sen Ihadeg eller TPLF har lett hela Etiopien genom federation som de har gjort.
Etiopien har för första gången har kommit i världens media att den har utvecklat ganska snabbt, förändrat jättemycket. Betyder inte att de har inte gjort fel, inte gjort misstag. Men vi har lärt känna människor som inte ens nämndes i Etiopien. Vi har olika folkgrupper i Etiopien. Det har alltid varit en folkgrupp som är bara som har haft makten, som känner sig mera etiopier än andra. Och vi alltid har blivit drabbade eftersom vi har andra språk än det offentliga språket i Etiopien. Vilket många människor i hela Etiopien pratar inte det språket, men man lär sig eftersom det har blivit ett offentligt språk. Språket är inga problem, men huvudsaken att man känner sig att man tillhör till det landet, till det gruppen. Det har alltid varit särbehandling av många folkgrupper. Därför Tigray har varit en del av det. Och efter TPLF har krigat, varit grilla i 17 år, så har de kunnat komma i makten. Och efter det de har lett landet i 27 år. Och nu när de lämnade makten, lämnade de till Abiy Ahmed utan krig, utan någon stora konflikt som man kunde märka varje gång det kommer en ny stat eller en ny ett nytt ledarskap. Och vi har varit tacksamma för det, eftersom man slipper att folk mister sitt liv, att folk blir drabbade, att folk ska behöva fly och lämna sina länder. Men tyvärr så på grund av det konflikt som mellan Abiy Ahmed och mellan ledarna i TPLF har Tigray-folket blivit tvungen att bli offer eller att betala för deras konflikter. Och jag som tycker att människor ska ha samma rätt som alla andra. Och barn ska inte behöva bli drabbade. Jag är själv förskollärare och jobbar med barn. Och tycker väldigt synd om att de här barnen får inte ens få leva upp till som alla andra barn i världen. I 50 dagar nu, de har inga el, ingen vatten, ingen kommunikation. Man kan inte ringa dem, man kan inte få veta vad som händer. Men genom olika medier så har vi kunnat se att det har blivit väldigt mycket folkmord. Släktingar fick veta om att deras släktingar har blivit mördade. Kvinnor har blivit våldtagna. Män som är HIV-smittade redan letade efter oskulda tjejer för att ska kunna våldta dem och smitta dem. Föräldrar har blivit tvingade att våldta sina barnbarn, men de vägrade och blev mördade för det. Det händer ganska mycket omänskliga händelser. Man kan inte tro att det är sant att det händer i vårt värld just nu. Men världen försöker hjälpa till som FN och olika organisationer, men Abiy Ahmed vägrar släppa dem. Och nu är det konflikten mellan Sudan och Etiopien som ni har följt också. Problemet håller på att bli större och större. Över 2 miljoner folk har blivit drabbade. 50 000 människor har hamnat i Sudan, har flytt. Och de har ingen hjälp. Kvinnor som var gravida fick föda på vägen. Det händer ganska hemska saker. Och sen det kriget har börjat, jag har ingen aning om våra släktingar, vad som händer i Tigray. I de här olika städerna, vi har släktingar överallt. I Addis Abeba, folk har blivit utkastade från sina jobb bara på grund av att de är från Tigray. De som pratar tigrinja blir drabbade. Deras pengar i banker får inte använda det. Mycket situationer har hänt. Många situationer har hänt och mycket händer. Och fortfarande de här människorna har inte fått riktigt hjälp. Och jag kommer läsa till er det här som SOS har skrivit. Eller SOS barnbyar heter de.
Kriget i Tigray, Etiopien drabbat miljoner. SOS Barnbyar har verksamheten i Tigray-provinsen, huvudstaden Mekelle. Alla kommunikationen med området har förvarats, avsvarats sedan kriget drog igång, och det är svårt att få löpande information. Det vi vet är nu att staden Mekelle är klarat sig från konflikten så här långt. Striderna som pågår mellan 50 och 150 kilometer från staden. Men det här var i början, det här är skrivet 7 december. Men nu, även i Mekelle, det har blivit ganska mycket folkmord. Ungdomarna, de väljer ungdomarna, precis de som har utbildning, som är utbildade. Det görs mer med avsikt att Tigray ska ännu mer förlora allt, både ekonomiskt och både folkstyrka som har utbildning som kan förbättra landet. Det görs av planer av Abiy Ahmed och Isaias Afwerki som leder hela kriget, som har inte ens haft en enda val i Eritrea. Folk har blivit drabbade i 30 år snart, och han har kommit in nu i Tigray för att hämnas på hemskt sätt. Och även vi blir drabbade av Emirats trupper också. Och det är inte bara en styrka, det är flera styrkor som håller på att försöka helt och hållet göra att folk försvinner från Tigray och Tigray-folket. Kriget i Tigray-provinsen i norra Etiopien har gjort allt för 2,3 miljoner barn nu är i akut behov. Inte ens människor, bara barn. 2,3 miljoner. Akut behov av humanitära hjälp. Tusentals människor har flytt de beväpnade konflikterna och sökt skydd i Sudan. Hundratals har förlorat sina liv. Situationen i Etiopiens region i Tigray oroar många. Vi på SOS Barnbyar bevakar händelserna och återkommer och om förutsättningarna för våra verksamheter förändras. Så här ser det ut. Och så barnens bild. Och det är barnbyar som många organisationer försöker hjälpa till, för Tigray har alltid behövt hjälp. Och just nu är det väldigt akut att de här människorna får hjälp. Jag ber er att ni kanske hjälper med en liten slant som kan inte betyda så mycket för er, men för de här människorna kan hjälpa ganska mycket. Det finns organisationer som tar hand om det. Om ni är intresserade så finns jag, kan ni kontakta mig genom Messenger, eller jag kan lämna mitt nummer också på sidan, på Facebook-sidan. Och jag hoppas att många människor kan höra av sig, och jag vill att ni ska dela den här videon till många människor så mycket ni kan. Och jag önskar att alla kan vara deras röst. Jag försöker vara deras röst, barnens röst, kvinnornas röst, äldre människor som behöver i sin äldre tid att lämna sina hem, sitt land, och hamna i ett land där de inte kan ens språket. De kan ingenting, de vet ingenting. Det gör ont verkligen i hjärtat att få se sitt eget folk. Jag har alltid stöttat alla människor som blir drabbade i hela världen, oavsett vilket land. Om jag får veta så alltid jag är delaktig med det jag kan. Och jag ber er nu att stötta mitt folk. Och jag har hopp att många människor som hör detta kommer vara aktiva eller vara delaktiva i det här. Och just i den här tiden som man brukar ge present. Jag hoppas att ni kan ge dem den här present med röst och med lite slant. Folk som bor i Sudan som behöver mycket hjälp. Organisationen, om ni finns. Jag skulle vara tacksam om ni kontaktar oss.
stora organisationer som kan ta kläder till dem. Vi har massa kläder som vi kan skänka. Jag kan vara en del av att samla kläder. Bara vi hittar en stora organisation som kan hjälpa oss med detta. Jag vill inte säga mer och behålla era tider mer än så. Men jag är tacksam om ni delar den här videon. Säkert någon som kan hjälpa, som kan ställa upp. Med det vill jag säga önska er en bra ledighet som alla i Sverige är nu lediga. Jag hoppas att ni får ha det så bra med era familjer. Tänk när vi är tillsammans med våra familjer. Vi tänker på de här barnen som blir drabbade, blir utsatta för våldtäkt och utsatta för hunger, utsatta för många andra människor, för att vi ska tänka på andra, för att vi ska må bra själva också. Jag tackar er för det här. Jag hoppas att ni kommer med hjälp så fort ni kan. Jag tackar er för det och ni får ha det så bra och hej då.